så jävla ska du hatas för? Varför ska någon annan ha den bra när inte hon kan ha det? Hon har försökt att leva som alla andra och plugga på veckor och supa på helger och ligga med killar tills hon träffar den rätta. Men ingenting känns på riktigt. Och jag svurit att bli den första av dem att dra långt härifrån. Yeah.